Så, välkomna till den 22 och i alla fall i den här omgången sista delen i samhällskunskapsserien. Kommer att blicka lite framåt här, men vi kommer att börja med att blicka bakåt. Där vi kommer att prata om välfärdens utmaningar, någonting som jag antydde redan i förra avsnittet. Där vi avrundade med att se hur det var tvungen att finnas en balans mellan inkomster och utgifter i skattesystemet. Den balansen håller på att rubbas. Och jag vågar påstå att vi står inför en utav, eller kanske den största utmaningen i samhället som vi har haft på väldigt, väldigt länge. Och det handlar om välfärd. Och jag ska ge lite bakgrund till att börja med. Och dessutom lite tankar kring hur man skulle kunna tänka för att komma till rätta med, eller åtminstone lindra de bekymmer som riskerar att uppstå. Men vi kommer att börja med lite bakgrund. Här har vi två befolkningspyramider. Den ena är från 1851. Och så flyttar vi 200 år till 2049. Den från 1841, eller 1851, vet vi hur den såg ut. Vi vet att kvinnor föddes lite drygt 40 000 eller någonstans mellan 40 och 50 000 kvinnor 1851. Och ungefär lika många män. Vi vet att väldigt få människor blev äldre än 80 år. Och ni ser att det här är en typisk pyramidform. Ju högre upp i åldrarna, desto färre människor finns det. Det finns väldigt få 80-åringar, nästan inga 90-åringar. Sen varierar det lite från år till år. Man ser här till exempel i botten att där är det stora flertalet, men här sker det en ganska rejäl dipp. Och då kan man räkna med att det har hänt någonting i samhället, en sjukdomsepidemi eller något liknande, som påverkat befolkningspyramiden. Räknar vi 3-4 år tillbaka från 1851 så hamnar vi runt 1846-1847. Är de här personerna födda. Och den stora basen här är ju yngre. Väldigt många som är upp till 15-20 år. Väldigt få som är över medelåldern. Och det innebär, vad det innebär ska vi titta på lite senare. Vi ska titta på en befolkningspyramid som gäller 2049. Och där är det ju gissade siffror här. Vi vet ju inte vad som händer de kommande åren. Vi ska dessutom komma ihåg att den här pyramiden är några år gammal. Men de här siffrorna är verkliga. Och vi ser att det är ju fortfarande, det är ju numera så är det ju inte alls en pyramid. Det är ju snarare en rektangel. Det är lika brett i basen som i toppen här. Vi ser också att väldigt många 90-åringar. Och vi ser faktiskt till och med 100-åringar här. Inte minst på kvinnosidan. Så att ifrån en
närmast julgransliknande pyramid i mitten på 1800-talet till en, ja, vad ska man säga, hangarliknande form i mitten på 2000-talet. Och vad innebär då det här för vårt ämne välfärd? Ja, tittar vi på 1851 här igen och vi går tillbaka till försörjare försörjd som vi pratade om när vi pratade om skattesystemet. Så innebär att de här i den gröna mitten här, på den här tiden börjar man ju jobba åtminstone vid 12 års ålder. 1851 så hade vi sen några år en obligatorisk folkskola, den infördes ju 1842. Men barn jobbade, inte minst vad vi själva skulle, vad vi skulle kalla för barn idag. Man jobbade åtminstone från 12-14 års ålder och hjälpte till även yngre åldrar. Så att ifrån 10 års åldern, lite drygt, 10, 12, 13, 14 års åldern, så bidrar man till försörjningen i samhället. Medan barnen, småbarn, i högre grad förklarar sig själva eller inte bidrar. Och likadant de äldre. Men den gröna delen här är ju volymmässigt dominant. Gör vi samma sak med prognosen här. Så ser vi att den gröna delen i förhållande till den röda delen är ju mindre. Kanske till och med mycket mindre. Man börjar jobba vid 25, kanske ännu senare. Närmare 30. Man ska skaffa utbildning och förverkliga sig själv och så vidare. Och så går man i pension vid 65. Så det är den här delen av pyramiden som man har, som man bidrar i främst då till välfärd och det allmänna samhällsbygget. Så att en helt annan situation än vad det var 200 år tidigare. Och då är frågan, hur ska vi komma till rätta med det här? För att i förlängningen fungerar det inte om en liten, liten del utifrån nuvarande förhållanden ska försörja en stor majoritet i samhället. Om vi dessutom tänker att vi blir ännu äldre med tiden, läser ännu längre på universitet och högskola eller ut och reser efter att man gått ut gymnasiet, så blir det ju snarare mindre än större grön volym här. Det här dilemmat är den stora utmaningen för samhället. Hur ska en växande, framförallt äldre befolkning, försörjas utav de som är i arbetsför ålder, de 40 åren ungefär vi jobbar yrkesaktivt. Länder i världen, framförallt Japan kanske, är redan här. En väldigt åldrande befolkning och ett krympande mellanskikt. Och det har ju haft stora inverkningar på det japanska samhället och den japanska ekonomin som från att ha varit världsledande krymper och har väldigt stora problem med ekonomin. Vi ska titta på lite möjliga lösningar eller möjliga exempel på hur man skulle kunna tänka kring det här. Ett sätt det är ju att öka så att säga taket på grönt. Det vill säga att göra grönt större genom att flytta gränsen uppåt. Och där är vi ju redan genom att vi höjer pensionsåldern.
65 var den normala pensionsåldern för inte så länge sedan. Nu är det 67 och det kommer att bli 69. Så det är ju ett sätt att öka den här volymen och minska den här röda volymen. Man skulle också kunna tänka sig att man gör tvärtom, att man sänker golvet på grönt, det vill säga man får folk att börja jobba tidigare. Att locka människor att arbeta istället för att läsa universitetskurser. Eller att läsa universitetskurserna effektivare, kanske kortare utbildningar på 2 år istället för 4 år. Kanske skulle ändra på marginalen, men inte speciellt mycket. Men vi läser väldigt långt fram i åldern i Sverige jämfört med många andra länder. Ett annat sätt, det är ju att öka bredden på grönt. Då ökar vi volymen utan att påverka volymen på de röda. Och hur tänker jag då? Jo, det är ju att få fler i varje ålderskategori här. Och det skulle kunna vara till exempel genom invandring. Arbetskraftsinvandring där man i vuxen ålder kommer till Sverige, arbetar, betalar skatt och bidrar till välfärdssystemet. Japan, återigen ett exempel, som har en mycket, mycket restriktiv invandringspolitik, har börjat fundera på att luckra upp en aning i alla fall på den restriktiva politiken för att så att säga öka bredden på grönt. Det fjärde och sista alternativet som jag tänkte presentera här är att på artificiell, alltså konstgjord väg, öka bredden på grönt. Och vad menar jag då? Jo, att istället för att öka antalet människor, öka produktionen eller arbetet utan att människor behöver utföra det. Alltså med hjälp av datorer, robotar och så vidare, som utför arbetsuppgifter som de här människorna annars skulle utföra. Det gör ju naturligtvis ingenting åt skatten, för robotar betalar ingen skatt idag, även om det faktiskt finns sådana förslag. Men att arbetet kan ersättas utav datorer, robotar och så vidare, det är ju självklart. Man räknar med att ungefär hälften av alla arbeten i USA idag skulle kunna ersättas av robotar och datorer. Om vi, utan att bli tjatiga, återigen tar exemplet Japan, så använder man och experimenterar, forskar mycket på att använda robotar och annat inom till exempel äldreomsorgen. Där man använder robotar för tunga lyft. Ja, man har till och med robotar som sällskap åt de äldre. Man kan söka på YouTube på olika typer av gosedjur, automatiska gosedjur som används på äldreboenden. Och det här låter ju kallt och verkligen mänsklighetsfrämmande, men det är där vi är idag. Och de tunga lyften med hjälp av robotar, det kan ju göra att man kan minska teamen i vården. Om 2 personer idag behövs för att hjälpa en äldre människa, så kanske 1 person och en robot, eller 2 personer och en robot istället för 3 eller 4 personer, kan sköta jobbet. Så där är vi väl redan idag, men kanske på marginalen mot vad det kommer bli framöver.
Så att sammanfattningsvis så skulle man kunna tänka sig att man höjer pensionsåldern, man börjar jobba tidigare, öka invandringen, automatisera mer och höja skatterna. Och ja. Men räcker det? Det är ju frågan man ställer sig. Och kommer det att accepteras i samhället? För oavsett vad man väljer för väg så måste det här hanteras på något sätt. Om vi inte ska lämna till exempel äldre vind för våg. Eller ha skolklasser på 80 som man redan har i en del länder för att kunna använda de resurser som finns. Och den här frågan är ju en het potatis för våra politiker. Och frågan dyker upp i debatten då och då. Men tyvärr så är budgetår bara ett år i taget. Det är svårt att tänka långsiktigt. Och mandatperioder är 4 år. Och många av de här förslagen kanske man inte idag vinner röster på. Så att här har vi en uppgift för samhället att lösa tillsammans. För att kunna hitta någon gemensam väg framåt. Och med den här kanske en aning dystra framtidsprofetian så avrundar jag den här presentationen av välfärdens utmaningar och också den här samhällskunskapsserien. Men det kanske dyker upp nya presentationer efter behov framöver som någon sorts appendix till detta. Tack så mycket!